De flesta butiker vill ju bara sälja, så de vill få det kanske snabbt gjort och de har lång kö, så vill de inte trassla upp det så mycket. Vad tror du? Jag tror också vi kommer att köpa definitivt. Om 17-åriga Sofie och 15-åriga Henrik får rätt ska vi ta reda på nu. 18 år gäller för att få köpa receptfria läkemedel i livsmedelsbutiker, kiosker och mackar. Först ut är Hemköp. Hej, Alvedon brustablett skulle jag vilja ha. Ja, tack. Så, inga problem alls. Han, ja, bara gav dem till mig. Testrundan fortsätter in på Netto. Hejsan, jag skulle vilja ha Alvedon brustabletter. Så, ja. Lite billigare och... Inga problem alls. När HD:s reporter ringer upp Nettos kvalitetsansvarige svarar han så här. Att det är helt emot de reglerna och rutinerna som vi har. Helt enkelt. Vi ringer även upp Hemköpsbutikschef. Alltså öl, tobak, läkemedel. Så kommer det upp med automatik att fråga efter legitimation. Mm. I kaffen. Mm. Så det ska ju alltid frågas. Och samma resultat blir det på Dinex och Statena frukt och grönt. På macken menar man att det kan ha berott på extra personal. Och i frukthandeln att det måste ha varit ett missförstånd. Hallå, har du sån där Alvedon brus? Alvedon brus, ja det är nog mig. Ja. Hej. Alvedon brus tablett. Men då tar jag ett paket Panodil. Men på pressbyrån på knutpunkten så tar det stopp för våra testpiloter. Alvedon. Ska se, man måste ta över 18, men har det någon blick med också? Nej, det har jag inte. Jag vill kika in på apoteket istället. Okej. Okay. Det känns viktigt att kolla läget för de som känns lite mindre, och samtidigt så är det ändå viktigt eftersom det är, vet du, åldersgräns på alla sådana tobak och receptfria medel. Även på Coop Forum, Ica Maxi, Oj, Tvåans kiosk och 7-Eleven så nekas tonåringarna att köpa Alvedon när de inte kunde visa upp någon legitimation. 6 av de 10 handlare som tonåringarna försökte köpa från ville alltså se legitimation innan de sålde Alvedon till dem. Medan 4 av dem sålde utan frågor.